Hej och ni lyssnar på Helt seriöst med mig Narges Alansari idag och mig Marcus Remer. Idag ska vi prata om klassisk musik. Men innan det så kanske vi borde berätta lite varför det bara är alltid det vi som sänder. Ja, det, varsågod, berätta. Och det ligger till som så att nu är det sommar och då har ungefär halva vår grupp stuckit iväg. Så att vi är bara ett fåtal kvar här nere som axlar ansvaret. Så nu vet ni varför ni måste stå ut med oss. Ja, men jag tror vi sköter oss ganska bra, va? Ja. Mm. Men klassisk musik, sa du? Ja, då vill jag inte att ni stänger ner radion om det finns ungdomar här som kanske inte tycker att det låter så roligt. Men vad tänker du på när jag säger klassisk musik? Ja, alltså jag har ju ingenting. Ingenting? Ja, men det första som bara poppar upp. Ja, men då tänker man ju på orkestra och sådana grejer, och opera, allt möjligt. Ja, men det är väl det mesta de flesta tänker på. Mm. Men det man, alltså det är rätt intressant för att man tänker liksom inte, man blir utsatt för det ganska mycket utan att tänka på det, till exempel i tv-spel och film och sånt där. Mm. Det ska vi ta upp senare. Ja. Någon har inte sitt körschema. Ja, men precis. Och det första jag tänker på, så förutom orkester och då opera, det är nog dynamik. Dynamik. Ja, för alltså, det kvittar vilken musikgenre. Just, jag tror, klassisk musik har mest dynamik. Alltså, allt från det här lugna till extremt höga och intensiva. Du menar alltså musikaliskt sett? Ja. Ja, att det går från, liksom så här, det kan vara, det är på ett sätt och sen så bygger du upp till någonting och sen kommer någonting annat. Mm. Ja. Ja, men det kan man inte jämföra riktigt, för musiken idag som går på radio ska ju vara ungefär 3-4 minuter lång och ha en speciell struktur. Medan back in the day kunde ju en låt vara i typ en halvtimme. Men det finns faktiskt korta klassiska stycken också. Alltså? Som är mer dynamiska. Men vi ska inte snacka om det. Klassisk musik är så himla brett egentligen. Men vad tror du? Vad finns för fördomar? Du måste ha någon. Nej, alltså jag är väldigt tolerant människa. Jag har inga. Jag tror alla har lite så här smått fördomar. Stereotyper. Vad tänker man när man tänker så här klassisk musik? Men det är väl att det är väldigt så här fint och ordentligt. Snobbigt kanske. Mm. Kanske lite töntigt, jag vet inte. Ja, men jag tror nog det stämmer att många tycker så, tyvärr. Ja. Kanske det är att folk är stela och man håller på med det och tråkiga. Ja, det är sjukt synd för att man brukar ju koppla det till sådana sammanhang. Mm. Så här, alla ska vara finklädda och det är någonting som lite finare folk gör på och sånt där. Ja, vad skulle du säga? Jag glömde helt bort. Ja, nej, men generellt tänker jag att om man säger till någon, men ska du inte lyssna på lite klassisk musik, häng med kanske till orkestern och lyssna, så drar sig folk för det. Men de tänker inte, nu, om jag får vara så här väldigt fördomsfull mot tonåringar, för det är väl ändå där fördomar av lag dyker upp. Ja, det är dina fördomar om tonåringar. Det är mina erfarenheter. Ja. Så är det faktiskt extremt mycket klassisk musik som samplas inom hiphop till exempel. Mm. Och då blir folk så himla impade och tänker, åh vad coolt. Men de inser inte att kanske det här klassiska stycket eller den här biten, det är liksom flera hundra år gammalt, men de tror att det är något nytt. Mm. Ta ett exempel till exempel som var från 90-talet. Den kanske många här kände igen. Jag kände verkligen igen den. Mm, det var ju Warren G som hade gjort en låt, då, en hiphop-låt, och där refrängen sjöngs av Sissel. Detta är ju från Prins Igor, en opera av Borodin. Mm. Och den här originalbiten då från början kommer från flera hundra år tillbaka. Yes. Mm. Och detta är bara ett exempel. Coolio, en av de stora hiphop-artisterna. Mm. Han använde ju också musik. Jag tror det var I See You When You Get There. Mm. Och nu finns ännu fler till som nu finns. Typ Nas och så vidare. Jag orkar inte gå igenom hela hiphop-randan. Yeah. Liksom.
Ja, det är väldigt vanligt då att man samplar, och då också har folk mer och mer börjat ta i de här gamla klassiska. Mm. Så, och det tänker man inte på när man hör det, bara, vilken cool låt, och så är det egentligen 300 år gammal liksom. Eller hur, för det är egentligen så kan man, alltså det är egentligen även som metal. Mm. Där finns det extremt mycket. Där finns influencer. Det väldigt mycket. Men inte bara band som har så här, den typen av musik i sina låtar, utan också övrig metal. Är väldigt mycket inspirerad av klassisk musik, för att de har så mycket, ja, men som du sa innan, dynamik i sig. Och bara, alltså om man skalar bort de distade gitarrerna och allt det där, så hör man att det är ganska mycket klassisk musik. Mm. Så här, strukturen och allting. Så det, ja. Men ska vi ta en låt nu kanske? Ja, om du verkligen... Du? Ja, varför inte? Kan vi väl göra det? Den kommer nu. Det var O Fortuna från Carmina Burana av Carl Off. Och det var London Symphony Orchestra. Just det. Den kände nog många igen, tror jag. Mm. Jag kände igen den väldigt mycket, för att när vi gick i sjuan så fick vi se en film som någon från vår klass hade gjort. Mm. Och då använde de här låten. Ja, men det är precis. Det är väldigt mycket film och tv-spel som använder bland annat denna. Mm. Och mycket annan klassisk musik. Mm. Jag tror också det var något band som gjorde en cover på den här. Ett metalband såklart. Men jag minns inte vilka det är. Det är nog inte en enda som, eller bara en enda som har gjort det, skulle jag tro. Ja, nej, det är säkert fler. Det, men det, ja. Mm. Det är ju det med just tv-spel och filmmusik, att folk inser inte hur mycket klassisk musik vi ändå omges av. Mm. Ja, speciellt i filmer. Mm. John Williams till exempel i Star Wars. Eller vad heter den andra killen? Hans Zimmer. Det är ju jättemycket bakgrundsmusik som man kan inte just tänka på i stunden, för att man är inne i filmen. Mm. Men sen, fast den finns ändå där.
Ja, men precis, det är lite, det är nästan typ, skulle man kunna säga att det är modern klassisk musik i film- och tv-spelsmusik. Ja, men det skulle man, för att sådana här filmmusiks themes, de säljer ju det på CD, eller ja. Förr i tiden, nu har man inte CD längre. Och det samma finns sak, fortfarande. Samma sak med, jag vet att jag lyssnade jättemycket på, jag spelar Final Fantasy och där har de ju en japansk kompositör som gör musiken. Och där, de låtarna kan man ju lyssna på även om man inte spelar spel för att de är så bra. Och sen vet jag också att just de har varit ute på turnéer med den musiken. Alltså sålt biljetter som en riktig konsert. Och där ser man ju liksom hur bra den musiken är och att den passar utanför spelet också. Ja, men ja, det finns ju till och med i Malmö, en av de här få städerna, tror utanför Japan överhuvudtaget, som faktiskt haft jättemånga tv-spelskonserter. Eller musik då. Ja, det var faktiskt så att när de hade den andra tv-spelsmusikskonserten, MSO här, Malmö Symfoniorkester, för de som inte vet, de har ju haft det nu, jag tror, 6 gånger. Eller så, första tillfället var på Malmöfestivalen för några år tillbaka var det. Och andra gången, då tog jag och köpte biljetter till mig själv och min lillebror som då var, jag tror han var 18. Något sånt, eller kan jag kanske till 17. Och då tänkte jag, det blir hans födelsedagspresent. Nu ska han få lite kultur. Fast blev ju din present också. Ja, men jag visste att han skulle uppskatta det när han väl var på plats. Ja. Men vad tänkte han först då? Ja, men först var han ju lite sådär, ja okej, tack. Det var artigt, tack så mycket. Var ändå glad, det var ändå en konsert oavsett vad. Men det var inget, han hade gått och köpt själv. Nej, precis. Och när han väl kom dit och efter, jag tror där när det är halva, vad heter det, intermission. Efter det här, så han var ju helt frälst. Ja. Och efter det så har han faktiskt följt med mig varenda gång de har haft den tv-spelsmusikskonserten, Joystick som de kallar den. Och även så har jag lyckats få honom till att lyssna på mer klassisk musik sen dess. Ja, det, man säger väl det att tv-spelsklassisk musik är en inkörsport till tyngre klassisk. Ja, nej, men precis, kanske det. Och dessutom så har det här blivit som en sån här dominoeffekt, för då har han bjudit med sina kompisar som har haft fördomar, absolut inte lyssna på klassisk musik. Mm. Och sen så har de också tyckt, ja men det här är ju jättebra. Mm. Men, så, ja. Men, ja, men det är ju det, för att också just när det är film och tv-spel så har ju musiken någon form av, den gör ju så att den passar in i det som händer. Så därför är det nog ganska lätt att tycka om. För att den liksom, man kan få bilder i huvudet utan att ha det framför sig. Ja, man behöver kanske inte koncentrera sig fullt lika mycket. Nej, men om man har spelat Zelda så känner man igen musiken och så vet man ungefär i spelet var det är någonstans. Och om man inte har spelat Zelda så tycker man det är kul ändå, för att den ska ju passa in någonstans och man kan fantisera fritt. Oj. Ja, nej, men jag, för jag också, så jag spelar ju knappt tv-spel nu för tiden. Så de senaste tillfällen jag varit på den här konserten så har det varit mest ny tv-spelsmusik. Ja. Och jag har ju knappt känt till det då. Men jag har ändå uppskattat det. Mm. Men ska vi gå över till något annat som kanske folk känner igen? En annan låt? Kan vi ha lite Tchaikovsky, tror jag? Jag vet inte, men... Jo då. Thank you.
och det var Tchaikovskis vals nummer 6 från Lipton Rosa, heter det på svenska. Mm-hmm. En ballett, en av mina favoriter nog, och det är nog väldigt många som har sett Törnrosa av Disney, kan jag tänka mig. Och där har man, de flesta inte insett att typ all musik där är från Tchaikovskis ballett. Men ska vi lyssna på ett litet ljudklipp, Marcus? Nu igen? Ja, du vet Rickan. Ljud som kanske många känner igen. Och efter detta så brukar ju maestron komma in. Och då tackar vi för att den framtida maestron David Sarosi har kommit på besök. Oh, hej. Ja, vad tänkte du? Vad får du för känsla när du hör såhär, orkestern stämma? Jo, det är en bra intro för att jag ska komma in. Det, men ja. Får du inte någon särskild känsla när du generellt hör... Jo, det är samma som jag har nu. Man är förväntansfull och lite nervös. Och hur det, ja, man ser fram emot att få göra bra musik. Så. Och det vi ska berätta, det här är ju en pianist. Ung pianist som utbildar sig till dirigent också nu. Ja, precis. Jag pluggar både piano och dirigering. Jag pluggar piano i Köpenhamn och dirigering i Lund. Och det är både... Främst nu orkesterdirigering, men jag har också haft kör. Mm. Och när började du själv med piano då? Piano, då var jag 7 år gammal. Så 7 år så började jag spela lite hemma med min mamma som lärare. Och så började jag där som övningselev på musikhögskolan efter ett tag. Mm. För de som pluggade på musikhögskolan så var jag deras övningselever. Och sen gick jag över till andra lärare och dirigering började jag lite senare. Jag började dirigera innan jag började studera dirigering. Alltså jag ledde körer och sånt innan jag ens någonsin hade tagit lektion i dirigering. Men jag började dirigering seriöst för kanske 2-3 år sedan. När följde det överhuvudtaget i huvudet att ja, men klassisk musik, det är nog min grej? Ja, det alltså redan när jag var liten tror jag man folk såg att jag hade talang till det. Mm. När jag verkligen bestämde mig, det måste ju varit alltså någon gång runt gymnasiet så kom jag på att ja, men det här är nog min grej, det här är nog det jag ska syssla med. Du insåg att det var din talang där. Ja, precis. Ja, det var jag bra på. Ja. Mm. Men vad har varit kanske jobbigast? Jobbigast? Mm. Med just det här. Man måste ju ändå ha en ganska hög nivå på sig själv när man övar klassiskt, eller? Ja, det är klart. Men det hoppas jag att det känner alla som gör någonting, att man ska ha hög nivå på det man gör. Men... klassisk musik. Ja, alltså det som var jobbigast. Ja, det var kanske det innan jag bestämde mig för att klassisk musik var min grej. Då var det jobbigt att är det här verkligen min grej? Eller är det här någonting som jag bara är bra på? Men sen insåg jag att det finns väldigt mycket bra musik. Mm. Och
Men det är nog det de flesta just där vid gymnasiet, tonåren, är ju ganska så här osäkra på vad jag ska göra. Ja, precis. Alltså det, ja, den krisen tror jag alla har förr eller senare. Och det kommer flera gånger i olika former, men ja, när man bestämmer sig är det ju väldigt skönt. Men nu har du några så projekt igång bortsett från studierna. Hinner du med något annat? Ja, absolut. Jag är med i teater också. Vi spelar föreställningar nu. Det heter I Cry to the Sea. Så jag är skådis också där jag spelar piano. Jag tänkte starta en stråkorkester till nästa termin och börja spela med dem. Att jag både dirigerar och spelar piano med en stråkorkester. Och ja, allt möjligt. Är det inte jobbigt att liksom både spela piano och dirigera? Jo, det är inte så många som gör det idag, men man gjorde det förr. Alltså, Mozart och de här snubbarna, de gjorde det på sin tid. De hade de ingen dirigent för sig, utan då var solisten dirigenten också. Så det har gjorts förr och det är bara lite mer sällan idag. Mm. Men jag tänkte återuppliva den traditionen. Något nytt fast det är gammalt. Precis, men det är nästan vad man än gör så är det nytt fast det är gammalt. Alltså de flesta som tror att de gör någon innovation, det är ju egentligen bara att det har gjorts för nästan allting. Det stämmer nog. Ja. Men ja, hur många år är det man studerar överhuvudtaget för att kunna bli pianist och dirigent? Ja, man brukar ju säga att 10 000 timmar tar det för att bli proffs på någonting. Det är väl... Ja, alltså jag skulle säga det är 10 år. Men alltså man ska ju börja så tidigt som möjligt. Och ja, sen öva varje dag. Alltså hellre öva varje dag lite än att ha stora uppehåll. Och verkligen gå all in. Ja, precis. Helt enkelt. Ja. Vi kan faktiskt ta och lyssna på ett stycke, tror jag, som du har spelat in. Thank you.
Ja, för ni tillkomna lyssnare så lyssnar ni fortfarande på Helt Seriöst på Malmökanalen 89,2. Och så fick ni höra lite Schuberts, vad heter den här, jag och de här långa namnen, Impromptu Opus 90 nummer 1 med vår gäst David Sarossi. Ja, har du något att tillägga om den här låten? Det var länge sedan jag hörde den, jag spelade in den för ett bra tag sedan, men det lät bra. Du tycker det? Ja. Hade du gjort den bättre idag kanske? Jag hade gjort den annorlunda, jag tror att alla spelar ju annorlunda i olika delar av livet. Alltså, det här är en lite långsammare version än vad man är van vid, tror jag, men det passade väldigt bra då när jag var 20 år. Och jag står för det. Man tänker kanske inte så ofta för det att en dirigent, hur mycket ansvar det ändå finns hos dirigenten. Ja, absolut. Alltså, men det är, ja, man märker det på inspelningen att man spelar musik på ett visst sätt när man är 20 och man spelar musik på ett visst sätt när man är 90. Mm. Och det är rätt intressant att vad händer däremellan och varför man spelar olika. Om någon kommer fram och säger, vad är det egentligen en dirigent gör? För jag har fått den här frågan själv. Vad gör en dirigent? En dirigent? Eller dirigent kanske det är. Jag envisas vid mina. Ja. En dirigent. Alltså det enda jag skulle säga det är att man ska få orkestern att spela bra musik. Det är det som är det viktigaste. Alltså det är precis som en fotbollstränare som ska få ett lag att spela bra. Och en dirigent ska få en orkester att spela bra. Det är hyfsigt. Jag tror det var en jättebra så här, analys. För det ska jag säga till nästa person som frågar mig. Vad är det för, har du några speciellt favoritlåt som du skulle vilja dirigera? Ja, det finns, det finns så mycket som är bra musik, men mina personliga favoriter är Mozart, Schubert och Chopin. De tre brukar jag säga är mina favoriter. Men dirigera? Mm. Jag har länge velat dirigera Mozarts Requiem. Det är en sån stycke som jag känner att den har jag tänkt på väldigt länge. Mm. Det vore otroligt häftigt att få stå i centrum och dirigera den. Och alltså att alla, en hel orkester, en hel kör och solister som spelar. Alltså fullt hus. Ja. Det vore en otroligt bra musik, tror jag. Men ja, det hoppas jag att vi får höra då någon dag. Ja, det kommer komma. Hallå, det kommer. Så fort jag har chansen kommer det komma. Hör ni det, alla symfoniorkestrar? Har ni brist på dirigenter? Det finns inte brist på dirigenter kanske. Är det brist på jobb för dirigenter? Nej, det skulle jag inte vilja påstå. Alltså, alla större grupper behöver en dirigent. Mm. Finns inte så många skandinaviska dirigenter. I alla fall bland de unga nu. Alltså, det fanns en stor dirigenttävling i Köpenhamn nu. Och det fanns inte en enda från Skandinavien som var med och tävlade. Åh, herregud, ja. Och det finns ingen om... Det finns inte så mycket utbildning för dirigent heller. Det finns en i Stockholm. Till exempel finns en ettårig kurs i Malmö som jag gick, som var väldigt bra. Men annars, det finns inte så mycket kultur för dirigering i Sverige. Mm. Du har såklart alla de här Sixten Ehrling och alla dem. Det är ju väldigt viktigt. Men jag menar kultur som är att utbilda nya. Men som musiker då, hur är det som klassisk musiker egentligen? Hur ser jobb ut i arbetsmarknaden? Om du vill bli solist, om du vill nå toppen konserter, så är det ju väldigt svårt. Konkurrensen är väldigt hög. Om man är en duktig estet så klarar man sig i vilket fall som helst. Man kan alltid spela, man kan alltid undervisa, man kan alltid sitta i orkester, man kan alltid spela kammarmusik, man spelar med sångare eller som jag gör i föreställning, spela piano. Det finns otroligt
många olika sorters jobb. Alltså att bli en musiker, det är verkligen inte, vad ska jag säga, sitta på samma ställe i 40 år. Utan då rör man sig runt och man har massa olika sorters jobb och med massa olika sorters människor. Så det är väldigt mångsidig jobb. Ja, det hade ju nu i veckan var det ju en liten skandal kanske vi ska säga i Malmö, här, Malmö Live, ni invigde. Ja, precis. Här, jag vet inte om lyssnarna har hört detta. Det var ju då att de först kom ut med en sån invitation till musiker att skicka in bidrag. Så, eller ja, vad var det? Live-inspelad musik. Och att, så stod det där att de kommer välja ut var 20 stycken av de 100 första som skickar in bidrag. Och sen kommer man då kunna få spela under den här invigningsfesten i augusti, tror jag det är. Och då så kommer de här dock inte få betalt eftersom man får synas. Det var första utdraget, va? Och sen så hade de en rättelse då det blev stora rabalder bland musiker att vad är detta, Malmö stad, utnyttjar ni oss? Vad har du att säga? Ja, precis. Jag hörde om det. Alltså, jag tror de hade otur, Malmö Live. Om man kollar deras första alltså uttalande så är det inte så tydligt som det blev sen. Alltså, man gjorde ju en stor skandal av det. Mm. Av någonting som inte var helt solklart att det var så de menade. Men alltså självklart så ska musiker ha betalt. Det är väldigt farligt att börja, vem är amatörmusiker, vem är proffsmusiker, och det var det också. Men ja, självklart, alltså jag tror att det de ville att det skulle vara en sån stor ja, folkfest med öppen scen och tanken att vem som helst ska kunna gå upp och spela och så. Och ja, det blev lite fel helt enkelt, tror jag. Och de förväntade nog sig inte att det skulle bli så stora reaktioner. Och men vet du vad, vi måste hinna med lite veckans dilemma. Om ni har tyckt att det är lite extra, en röst saknas, så är det för att Marcus sitter och är tekniker samtidigt. Men du kan ju köra veckans dilemma. Veckans dilemma. Din granne har köpt en fiol och ska nu lära sig att spela den. Det låter horribelt trots att hen haft den i en månad och övar varje dag. Vad gör du? A. Köper väldigt dyra öronproppar för att inte höra. B. Flyttar. C. Säger till grannen att ge upp. D. Köper en säckpipa och börjar öva själv varje dag. Där har ni vårt dilemma. Vad hade du gjort, David? Jag tror jag köper säckpipa. Ja, men... Marcus, vad hade du gjort? Jag ska bara kolla igenom förslagen igen. Alltså jag har ju redan öronproppar, så att jag skulle väl bara använda dem i så fall. Du skulle ha gjort det? Ja, eller kanske ja, också köpt en säckpipa eller något annat instrument. Bara för att visa att jag kan också. Du är nice. Jag ska nog inte säga, ska jag säga, jo, jag skulle, alltså säckpipan låter roligast. Ja. Sen så kanske jag hade gett upp efter ett tag. Finns en story med, jag kan berätta lite kort, en story med Chopin. När han gick på gatorna i Paris och så hörde han någon spela piano otroligt dåligt genom ett fönster. Och så gick han in och så gav han lite lektioner till den personen som satt. Och det var en så stor skylt att pianolektioner ges. Och det var därför han gick in. För han tänkte att man kan inte undervisa i piano om man spelar så dåligt. Så han gick in och så visade han lite. Gör si, gör så. Och så nästa gång han gick förbi så stod det att pianolektioner av den elev till den stora Chopin. Så var det dyrare pris för det. Så jag kanske hade gjort det istället. Om någon sitter och spelar fiol så hade jag kanske gått in och visat lite hur man borde. Ja, det är ju en bra så smart businessman i det, ja. Men på tal om så här att det låter illa. Det finns ju, jag snackade ju här om veckan när vi hade teknologidiskussion om det det hemska autotune, hur det korrigerar en massa sång. Och det finns dock en sångerska inom den klassiska världen som annars har alltid hört liksom sångare och sångerskor som sjunger
extremt bra, som var helt, alltså mer eller mindre tondöv får man väl säga. Och folk kanske har hört talas om henne. Vi kan faktiskt börja med att lyssna på den låten, en låt med henne tror jag. Det där var Florence, vad heter det? Jenkins. Jenkins, ja, Florence, vad heter det? Foster Jenkins till och med, om vi ska vara noga. Får jag bara fråga en sak? Mm. Stämmer det att man kan krossa glas med tillräckligt skarp röst? Då måste det vara exakt rätt frekvens för något specifikt glas. Alltså det behöver inte vara den högsta tonen, det kan vara med en annan frekvens, frekvens som stämmer precis överens med det glaset som är i närheten av det då. Ja, så det går alltså att göra? Det går, men det är extremt sällsynt. Men ja, det här, ja, hon hade nog inte spräckt något glas. Eller kanske ändå. Ursäkta förresten om det fanns lite känsliga lyssnare. Men den här kvinnan, de gör faktiskt en film om henne just nu. Meryl Streep kommer att vara henne. Den kommer om några år. Så, men det här är ju då en kvinna nu i slutet på 1800-talet som tydligen var väldigt duktig pianist. Okay. Men
hennes stora dröm var att sångerska senare. Hon fick dock någon skada. Hon bröt armen eller vad det var, något sånt här. Så hon kunde inte fortsätta med pianon. Men senare, när hon blev lite äldre, så hade hennes pappa avlidit som vägrade ge henne mer utbildning inom sång och sånt här. Och då envisades hon med att nej, nu ska jag fan i mig, ursäkta, ta och lära mig ordentligt. Så hon tog en massa lektioner och gjorde jättemycket konserter runt om, men mest för folk hon kände då. Men till slut blev det så att, jag tror 1944, fick hon till slut ge upp för att det var en sån stor efterfrågan bland publiken att nu får du göra något offentligt. Så hon gjorde en konsert på Carnegie Hall. Och hon var väldigt rädd för det. Eftersom nu helt plötsligt var det väldigt öppet och vem som helst skulle få kommentera och säga och ge recensioner. Och stackaren, jag tror nog inte hon borde ha gjort det, för 2 dagar senare, efter alla de här hemska recensionerna hon fick, så fick hon hjärtattack. Och efter en månad så dog hon. No. En hemsk historia, jag vet. Men däremot så vet de inte att det är möjligt att hon fick, hon hade syfilis nämligen. Och på den tiden kunde man, det fanns inte penicillin på det sättet, så man kunde inte rädda hennes, eller få bort sjukdomen. Och då körde man ju mycket arsenik och sådana här mediciner som då hade tagit skada på hennes hörsel och hjärna och nervsystem. Så jag undrar om inte det kan ha varit det också som gjorde så att hon inte fattade att hon inte var så där jättebra sångerska trots allt. Det kanske var doktorerna som medvetet tyckte hon var så kass att hon var tvungen att dö eller någonting. Nej, god. Du är så pessimistisk. Ja, vad hade du sagt till henne? Eller du hade kanske inte vågat till David? Ja, hon får nog ta en lektion eller två, tror jag. Det var ju det hon tyvärr gjorde ganska flitigt. Ja, några toner var satt ändå. Några. Ja, hon är inte helt hopplös kanske. Ja, inte helt hopplös. Mm. Så hon skulle inte gått vidare i Idol om hon gick upp. Jo, för underhållningsvärdet kanske. Ja. Det tror jag faktiskt att hon gjorde. Det är väldigt många som gillar att lyssna på just falsksång. Jag vet inte varför. Jag har aldrig begripit mig på det. Men det finns ju ganska mycket humor bland klassiska musiker ändå, trots allt. Trots att det kanske är en sån här fördom att man är så stel och så. Jag vet inte. Tycker du det? Ja, vi försöker. Ni försöker. Mm, men vet du vad? Vi kan faktiskt snart lyssna på en låt. Men vet du, det finns en låt, den brukar alltid sägas att det är Rossini som har skrivit det, men det stämmer inte. Fast just nu har jag tappat bort vem som skrev det. Det är någon som tyckte att man ska driva lite med hur operadivorna egentligen låter som. Ska du köra låten, Marcus?
Det där var ju Montserrat Caballé och Montserrat Martí. Med, vad heter det, Duetto Buffo Due Gatti. En humoristisk duett med två katter helt enkelt. Och tiden har faktiskt runnit iväg. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, tack så himla mycket för att du var här, David. Och ni har helt enkelt lyssnat på Helt Seriöst med mig, Naris Alansari och Marcus Emma. Som tekniker. Tack för idag.